I agilityhallen på lägret finns många spännande och fina hinder som tunnel, däck och balansbräda. Som alla kanske inte har råd att köpa själva. Men Ida, hon har tips på hur man kan lösa det hela lite enklare. Jag har tagit bara en sån här tvättmopp som är en sån tvättmopp som har varit här. Och sen har vi tagit av själva moppen och satt på två såna här. Och då blir det som ett litet hinder. Så det här hindret var väldigt billigt, eller? Ja, faktiskt helt gratis. Vi hade allting hemma. Man kan också ta med sin hund ut i skogen och träna agility där. Pudlarna Supergösta och lilla söta Olle tycker om att vara ute i friska luften och upptäcka nya hinder. Då är det två stubbar som är ganska nära. Och så har jag hittat en pinne. Så kan man lägga den bara så här. Så att det blir som ett litet topphinder. Hur mycket tränar du varje vecka? Jag tränar regelbundet, så minst en gång om dagen. Kom igen, hopp! Det är många äldre tjejer här som har tränat agility länge. Hur är det att se hur de jobbar? Det är ju roligt, man får ju alltid tips av de andra genom att kolla och så. Alla människor kan köra agility och det spelar egentligen ingen roll hur man är. Men huvudsaken är ändå att man är glad. Och det är flera stycken på nu under lägret som har sagt det. Liksom, att hundarna går efter deras humör. Så ju gladare man är, desto mer positiv blir man. Desto mer vågar hundarna göra och desto roligare blir det. Snart är lägret över och Ida och Cecilia får åka hem med massor av ny kunskap och glädje i bagaget. Det är helt galet.